Expressen. Och det firar vi med otroliga artister som Sara Larsson, Jackie Mere, Emil Svanängen, Sara Riedel och Jakob Hellman, Sven-Ingvars och Hoja. Dessutom har vi såklart våra stammisar som är alltid här. Vårt fantastiska husband under ledning av Stefan Brunsell. Så, var var jag någonstans? Jo, just det. Av städer jag känner. Och hej på er, Sveriges bästa publik! Oh, varmt, varmt välkomna till Sveriges bästa allsångsprogram, får jag inte säga. För då blir göteborgarna vansinniga. Nej, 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 nej. Lugn, lugn. Vi är precis lika bra. Vi har Skansen, ni har Liseberg. Vi har Pernilla, ni har Lotta. Vi har Kungliga slottet och ni har det där urmysiga fiket i Haga, där de har så jättestora bullar. Ja, så det är lite lika faktiskt, 1-1. Men nu tror jag faktiskt att vi kommer att dra ifrån här i Stockholm. För vi har någonting som inte Göteborg har ikväll i alla fall. Direkt från Gällivare är de här. Två killar som står där ute redo att dra igång kvällens första allsång. Hoja! Vi kör lite. Fantastiskt. Ah, hur känns det här att stå på allsångsscenen? Men kolla vad mycket folk! Ja! Ja, men alltså, har det inte ändå gått ganska fort för er? Alltså, ni har ju liksom gjort bara värsta segtåget genom Sverige det här året. Och jag måste ju fråga lite de här maskerna, såklart. För att nu är ju ni rockstjärnor. Men det är fortfarande liksom ingen som vet vilka ni är. Var det tänkt så från början? Men det är ju så jävla skönt. När man går på matvaruaffären och ingen känner igen en. Man kan flyga lite under radarn. Ja, men alltså hela idén med rockkändis är väl liksom att man ska kunna gå förbi VIP-köerna och få bättre bord på restaurang. Det kanske du tycker, jag vet. Ja, 100%.
100%. Hörrni, jag såg ju eran dokumentär där, Hooja the Movie. Och då var ju ni på Petri Guld och så såg ni Sara Larsson i publiken och blev så här starstruck. Och nu är ni här, delar scen med henne. Har ni liksom bondat med henne där bak? Vi samlade mod till oss och så gick vi och pratade med henne. Supertrevlig. Eller hur, visst är hon? Oj, oj. Hon blev lite starstruck, måste jag säga. Jo, men, ja, men det kan jag förstå. Men hon blir nog starstruck av er. Men nu är det dags för det vi alla har väntat på. Nu ska ni äntligen få ta av er masken och vi ska få se vilka det är som döljer sig bakom. Är ni med i publiken? Av med masken! Av med masken! Av med... Nej. Vänta. Nej, nu får jag höra här. Det är fel program. Sorry, nej, inte än. Förlåt, det är lite rörigt i mitt huvud. Det är så många program som jag är med i, så att jag vet inte. Men ni kommer tillbaka senare. Så gå och ta en fika med Sara eller något. Hörrni, fantastiska killar, va? Jag tyckte det var så kul med en allsång, så vi tar en till. Ska vi inte göra det? Ja. Och då har jag fått hjälp av otroliga Oscar från Sven-Ingvars. Och vi tänkte köra den här lite finstämda visa. Det blir fint. Det sänger. Det går en vind över vindens sängar. Det fladdrar till i en tyllgardin. Och jag ska skriva en sommarvisa med sol och blom, doft i melodin. Jag vill sjunga om Katarina till trädans flöjter och asymbol. Med vindens toner i sommarsånger, jag bara lyssnar i björkens sång. Duktig du var! Vind över vindens sängar, det fladdrar till i en tyllgardin. Och jag ska skriva en sommarvisa med sol och blomdoft. Går en flicka i Hässelgrunden. Jag har ett gynat fotografi. Med året nu hon en drömmens saga. Nästan vandrar ett sympati. Jag vill skriva en liten visa. Med året kunnar en saga, sen vandrar en sympati. Det går en vind över vindens sängar, det fladdrar till i en tyllgardin. Och jag ska skriva en sommarvis med sol och blom i melodin. Oscar. Så fint ju. Ja, men jättefint. Du, vi är så glada att ha dig och ditt band här. Men tack, ja, vi är glada att vara här. Är det så? Ja, ja, underbart. Det är en speciell känsla, eller hur? Ja, men det är det. Mm. Det är magi svensk sommar. Ja, du, jag måste säga en sak. Jag tycker det är så otroligt fint det här. Att du liksom har fört din pappas arv vidare. Sjunger hans låtar, precis som Sven Bertil gjorde med Evert. Ja. Var det självklart? Nja, men det finns någonting i de där låtarna som man vill föra vidare och låta leva fortsatt. Ja. Och det är en liten kulturskatt som ska vårdas. Verkligen? Jag tycker det är jättefint. Jag hade önskat att Benjamin hade kört mina låtar på sin repertoar. Men... Ja, men det kommer. Kanske. Snälla du. Men vänta. Ni har ju så mycket bra låtar att ta av. Till exempel min favorit är den här, Jag ringer på fredag. Den kom nog året du föddes. Va? Kom den 88? Ja, 67 tror jag det var. Nu hörde inte jag dig riktigt. Nej. Nu tycker jag vi går vidare. Du får ställa dig på plats, Oscar. Nu ska ni köra. Här kommer de, bandet som har funnits lika länge som Rullstensåsen. Sveriges svar på Rolling Stones! Sven-Ingvars! Thank you.
Som kommer tillbaka lite senare. Och backstage så står just nu ett taggat gäng och bara väntar på att få göra entré på scenen. Nu är det dags för en tjej som var med här första gången för 13 år sedan. Då hade hon precis etablerat sig som ett nytt namn på den svenska pophimlen. Idag, 10 år senare, vet hela världen vem hon är. Vi säger välkommen hem till Sara Larsson! Say that we're insane, and in a way, maybe we are.
to redefine the very meaning of my life, undo the fabric of my mind. Said I want your love to start a fire and keep it burning through the night until the end, the end, until the end of time. Oh, yeah. Jubel. Tack. Och så mycket skyltar och allt för dig. Vet, så alltså, fina skyltar, tack. De har längtat efter dig. Jättefina. Du, jag har längtat efter att vara här. Nej men Sara, alltså hur bra sjunger du inte, kvinna? Tack. Oh my god. Du, du har ju gjort det otroliga. Du har liksom slagit igenom internationellt och turnerat över hela världen. Och jag kan inte låta bli att bli lite stolt. För jag har ju nämligen varit din bonusmamma. Ja, ungefär fem dagar i veckan eller så. Ja, så kan på jag säga. Lejon. Exakt. Det här är så gulligt. Jag och Sara spelade tillsammans i musikalen Sound of Music. Och ja, du var då ett av barnen från Trapp. Ja. Och jag var Maria. Och Bianca var med. Ja. Ja, och Bianca kom varenda dag och sa, mamma, mamma, du måste lyssna på Sara. Hon sjunger så himla bra. Och så står du här idag. Och nu står vi här. Är inte klokt. Men du, du turnerar ju över hela världen. Men du, jag vet att du var på en stor festival här häromdagen. Är det liksom något extra att komma hem? Absolut, 100%. Det är så. Det är dubbelt så nervös, men dubbelt så kul. För det är liksom, man vill göra så bra ifrån sig. Man kommer hem, man vill liksom leva upp till förväntningarna. Men det är också så fint och stort för att alla man känner är där. Och familj och nära och kära. Och folk man typ gick skolan med. Och liksom alla här. Ja, och det, jag älskar ju Sverige, så jag kommer alltid bo här. Jag bor för Sverige, jag älskar dig. Ja, men det är liksom Stockholm i mitt hjärta. Så är det. Ja, bra. Jag knöt upp säcken, men vi är inte klara än. Nu ska vi köra en allsång. Det ska vi. Ja, vad har du valt? Jag har valt Genom eld och vatten. Klockrent. Nu kör vi. Och jag ska få sjunga med Sara Larsson. Jag har någonting som är mera värdigt.
ska vi hylla en person som alla känner till och som alla älskar. För 60 år sedan så skrev Astrid Lindgren den otroliga sagan om Emil i Lönneberga. Och här för att hylla honom med hans fina musik skriven av Georg Riedel är hans dotter Sara Riedel, Jakob Hellman och Emil Svanängen. Och jag är fattig bonddräng, men jag lever ändå. Dagar går och kommer medan jag knogar på. Sen när jag blivit livad vill jag tampas och slås. Vila hos en flicka vill jag också förstås. Sen så kommer söndagen och då vill våran präst att jag ska i kyrkan, men då sover jag bäst. Prästen kan väl sova hela måndagen, men för en fattig bonddräng börjar knoget igen. Och så går hela veckan, alla dagar och år. Jag går med min lie och jag plöjer och så. Och jag kör mina oxar och jag häschar mitt hö. Harvar, gnor och trälar och till sist ska jag dö. Och stå där fattig bonddräng i min himmelens port. Rädd och ledsen för de synder jag gjort. För man ska inte supa, hålls med flickor och slåss. Herren Gud i himlen är väl missnöjd förstås. Strävan och ditt eviga slit. Därför fattig bonddräng är du välkommen här. Därför fattig bonddräng ska du vara mig när. Åh ja, fattig bonddräng står så still inför Gud. Och sen klär han på mig det med snövita skrut. Och nu du säger Herren är ditt arbete slut. Nu du fattig bonddräng, nu får du vila ut. Kommer jag igen? Nu är det bråttom, kan ni tro, nu är det klippt igen. Snickerboa, hoppfaller av. Snickerboa, hoppfaller ej. Ja, hoppfaller av för stackars mig. Hoppfaller ej. Till snickerboa ränner jag när det är något som gjort. Men färsen ränner också bra, men inte lika fort. Färsen sagt ifrån. Ja, jo, ni ett alldeles nu som finns. Då knäcker boen. Snickerboa, hoppfaller av. Snickerboa, hoppfaller ej. Bra, ha, hoppfaller av. Stackars mig, hoppfaller ej. Du kära lilla snickerbo, vad jag är glad åt dig. Här sitter jag i lugn och ro och bara vila mig. Snickerboa, hoppfaller av. Snickerboa, hoppfaller ej. Bra, hoppfaller av för stackars dig. Hoppfaller ej. Snickerboa, hoppfaller av. Snickerboa, hoppfaller ej. Bra, hoppfaller av.
kanske med i hopp för dig. När mamma var liten då var hon så rar och så tjock och så trint som en bulle. Och då sa hennes far att den ungen är rar, men hon ser inte ut som hon skulle. Tycker jag när hon ser inte ut som hon skulle. När mamma var liten då var hon så rar och så kvick som en kattunge var hon. Och då sa hennes far stiga öron, det har hon. Tycker jag ena konstiga öron, det har hon. Och så fin och så rund och så rar. Tänk så bra att hon blev som hon skulle. Stort tack Sara Riedel, Jakob Hellman och Emil Svanängen. Och grattis Emil Lönneberg på 60-årsdagen. Hörrni, hej på er! Får jag knä in mig här lite? Trevligt, jag tycker det är så mysigt att prata med publiken. Ska vi se, kom, sitt hjärta bland er. Hej, vad heter du? Vad heter du? Jag heter Ingrid Sellegård. Ja, och vad heter du? Lars Sellegård. Och då är ni kanske gifta? Ja, kan hända. För 55 år. Har ni varit gifta i 55 år? Ja. Vad är knepet? Jag ska hälsa på dig på Frankrike. Ska ni hälsa på mig i Frankrike? Vi kom från Frankrike. Vi bor i Frankrike. Vi kom för att se dig. Nej, men gud, hur rörde vi inte jag? Men ni är så gulliga. Och då har ni åkt långväga, verkligen. Ja. Men vi har varit i Sverige också, lite grann emellan. Så. Men vi kommer inte direkt från Frankrike. Nej, det får ju tur det. Hörrni, nu får inte jag prata med er tyvärr. Vi kan ta en fika sen efteråt. Nu ska jag berätta att nästa artist kanske inte alla känner till än. Men har man en gång hört hennes röst, då glömmer man henne aldrig. Plats på scen för Jackie Mere! Thank you.
I'm feeling weak. The fever almost got me, I don't talk anymore with the girl next door. I got bored to a boy that I used to know. Don't get too close, I've run like many times before. Feeling suffocates me. Oh, oh, oh. Don't force me to dive deep. No, I don't want you holding me, holding me. I don't talk anymore with the girl next door. I got bored to a boy that I used to know. Don't get too close, I've run like many times before. If you're looking for love, Jajamän, ja, men det är så bra. Vi behöver fler kvinnliga kompositörer, eller hur? Yes, 100%. 100%. Du, Jackie, du är ju inte van egentligen att stå på så här stora scener från början. Alltså, det här är ju debut på tv. Du driver? Nej. Så. Du är ju liksom... Du är ju tv-debut i Allsång på Skansen. Ja, någon tyckte att det var en bra idé. Ja, men det är bra. Kasta ut bara. Du, vi är så himla glada att ha dig här. Och vi ska köra en allsång, du och jag. Ja. Vad har du valt? Känner ingen sorg för mig i Göteborg. Vi drar oss till Göteborg helt enkelt. Ja! Och lite Håkan Hellström, Stockholm. Ge mig arsenik, ba ba ba. Stan är full av tanter och tragik. Pulvret hjälper mig verkligen. Skriv det här i tidningen. För jag var nere men uppe på. Du blir stor, du stannar och sa, är det här allt av visst?
känner jag. Dags att vi hämtar upp till Stockholm, eller hur? Det finns ju de här klassiska låtarna om olika städer. Så om jag säger Stockholm, Stockholm, stad i världen. Stockholm, Stockholm, världen, stad. Där satt den. Då kör vi min klassiska också. Lidingö stad, Lidingö stad. Det... Nej, men, fyra stycken kunder, men ge den några år så. Hörni, när jag fick det här otroligt roliga sommarjobbet så tror jag den absolut vanligaste frågan från pressen var: kommer någon av dina familjemedlemmar att vara med i sommar? Och tro mig, jag har försökt. Jag har tjatat och tjatat, bönat och bett, men de är svårövertalade. Men så till slut så sa två utav dem ja. Och jag är så stolt och glad att ha dem här ikväll. Mammas favoriter! Mina två små hundar, Sammy och Dino! Här kommer de. Hej, hej Sammy Dino. Sekunda. Jag kom till Matti. Kom ner. Ja, kom ner. Sammy. Nej, Dino, sluta stå själv på publiken. Hoj. Du inte skämmer dig, du kissar inte av blommorna. Kom här i nya väskan som jag har köpt. Hopp in i väskan. Hopp in. Åh, fina. Dino. Give me five. Han är så duktig. Sammy, give me five. Nej, du är helt dum i huvudet. Ja. Hörrni, sitt fint så ska jag gå och hämta en liten överraskning till er. Sitt fint. Tjatkärring! Ekar det här inne, eller? Hon är så gullig när hon tror att det är hon som bestämmer. Men vi har det bra, du. Det vet du. Du! Jag snackar med mopsen länge ner på gatan. Hans matte är inte ens känd. Va? Deprimerande. Har aldrig varit på Joe and the Juice. Får bara käka torrfoder. Torrfoder? På Lidingö? Vad är det här? Tredje världen eller? Jag får aldrig tag på den här jäveln. Du är helt dum i huvudet. Du, Dino. Har du spannat in det där mahognybordet som Pernilla köpte på NK? Ska vi tugga sönder det ikväll? Guldkant! Det är guldkant, säger jag! Nej, det var inget. Du, Dino! Vet du vad
jag diggar mest med våra liv. Nej, säg då! Det är det att vi slipper sitta och tigga vid matbordet. Vi kan bara spruta oss på divanen, ila lite, så kommer hon trippandes med salami. Vet vad det är? Guldkant! Så, då ska vi se här, Samudine. Kom här. Här kommer jag med Rolf. Och Rolf jobbar som djurskötare här på Skansen. Och Rolf, han ska alltså passa mina små hundar i sommar när Matte jobbar här på scenen. Ja, Rolf är alltså mina små vildhundar, Sammy och Dino. Ja, hej Shampoo och Dino. Vi har en ledig bur till er i terrariet. En bur? Ja, jag ska väl passa på att säga också grattis till förra veckans premiärsuccé. Tack. Ja. Många glada människor, men jag kan säga så här, djuren här i parken är inte så glada. Va? Inte? Nej, hjärtat, så här är det med djur. Det värsta de vet, det är förändring. Och de djuren hade precis vant sig vid den långa slagetanten. Sanna Nilsen. Nej, Lasse Berghagen. Och så dansar du in här med Hoja och Loreen. Det är många ledsna djur här bakom, det kan jag säga. Va? Ja, järven är supersned. Han säger att han inte tänker komma ut på hela sommaren. Å andra sidan så är det som vanligt. Fiskarna är ursinniga. De hade ju hoppats på Farah Abadi. Men babianerna, de var de enda som var positiva. De kände att du var en i flocken direkt, ser du. Ja, hjärtat, nu ska du få pipa vidare här, så tar jag med de här små soffkissarna ner till buren. Buren? Ja, hellre buren än hemma hos Pernilla. Ja, men jag trodde vi skulle få sjunga allsång. Ja, så. Får man ta hunden med sig in i himlen? Han är snäll och han har haft en riktig vän. Tusen tack, mina gulliga hyvidskompisar. Kim Sulocki, Ola Forsman. Åter till ordningen, och här är de igen. Sven-Ingvars! Ja, ringer på fredag. Så
så ses vi på lördag. Jag kommer i bilen. Vi tar oss en tid. Också då de fortsätter att spela på SVT Play. Vet ni, älskade publik, ni här och ni där hemma, jag börjar känna liksom att det känns som att vi bör komma varandra lite mer närmare så här efter två program. Känner ni det också? Åh, vad fint! Vet ni vad jag tycker det verkar? Jag tycker det börjar verka som kärlek fan mig. Ska vi köra en liten närsång, va? I förrgår sa jag plötsligt nej till killarna. Skulle ha ett party. Sen satt jag en hel kväll och konverserade med din mamma. Åh, vad artig. Jag som bara gillar tanta. Det börjar verka kärlek band mig. Som det står i böcker, tänka sig. Jag fattar ingenting. Jag är väl lite ting. Men för all del, jag kan ha mig. I morse sjöng jag när jag borstar tänder. Som har tagit Sverige med storm. De har spelats överallt. På stränder, på studentflak, i raggabilar, hemma hos mig. De spelas överallt och framförallt så spelas de väldigt, väldigt högt. Så nu säger jag bara Skansens grannar, fram med decibelmetarna, ring polisen och klaga. För här kommer Hoja! Pekar med hatten ner i golvet sen i taket. Laser neon, jag har aldrig sett på make. Vet inte vart jag är, men tror det är en dans. Kanske en chans till romans. Oh, eh, oh. Diskotek, diskoteka. Kommer upp, kommer upp.
maskin, fy fan vad festligt. Vet inte hur jag hamnar hit någonstans. Kanske en chans till romans. Oh, hey, oh. Se kaksi kolme. Jag drar nu till Gällivare.